Åh, det kommer in. Nej, kom du. Nu kommer bilen. Nej då, den stannar där. Var kommer bilen? Nej, bilen stannar där. Vad är det? Bilen. Stanna. Vad gör det? Vill du inte ha pinnen? Felix, vill du inte ha pinnen? Nej. Skakar du? Mm. Ja, spring du. Vem kommer först? Klara, färdiga, spring! Vem kommer först? Felix vinner! Jag bara går, han är efter mig hela tiden. Ja. Vem ska han gå efter då? Han har ju bara en stora syster. Vad är det? Mm? Det där.